Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can we feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're the wheels that won't stop turning. Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Jag måste bara börja med att säga att jag har tappat det lite, hörni. Alltså, inte att jag har tappat motivationen, utan det är liksom tekniken som har strulat, för att vara helt ärlig. Och det har gjort att videorna inte har kommit upp de dagarna de ska ha kommit upp, och har kommit upp väldigt mycket efterhand. Och det har gjort nu att jag inte har vloggat på kanske en vecka, för att jag har haft så himla mycket material att kunna ladda upp till er innan det, liksom. Så det har varit lite tråkigt, måste jag säga. Och jag känner typ att jag är en sån här som gärna vill få upp videorna ganska tätt inpå, men sen så har tekniken strulat och då har bara liksom allting blivit en stor himla sörja, och allt har inte blivit som det ska. Men jag hoppas att allting funkar nu, och jag bara bönar och ber för att det gör det. Men bara så att ni vet, närmaste veckorna så kommer inte videorna komma upp på söndag, onsdag, fredag, utan istället kommer de komma upp när det passar, liksom. Men så småningom, väldigt snart, hoppas jag på att allting är back on track och att vi kör standarddagarna igen som jag har gjort hela året. Så det är i alla fall tanken, men jag ville ändå bara förklara mig, för att jag vet att det är många av er som funderar, för jag får mycket mail och frågor på DM vad det är som händer. Jag vloggar fortfarande, jag lägger upp videos så mycket jag bara kan, och min plan är att faktiskt nästa vecka göra en vloggvecka. Så det är min plan, och jag hoppas att ni är jättetaggade på det, och det är jag med. Så nu hoppas vi bara att allting funkar och är i sin ordning igen. Men strunt samma, klockan är i alla fall 9:09. Jag har precis sminkat mig lite. Det ska den här veckan faktiskt regna typ större delen av veckan. Det är tisdag idag, jag tror inte att jag sa det. Det känns ganska bra på ett sätt, för att då kan man göra lite mer saker. Det blir lite roligare att vlogga, för att då är inte jag bara och solar och badar för att det är liksom över 30 grader. Utan man kan hitta på lite roligare grejer. Däremot så är varken Alice eller jag superpigga. På grund av att jag tror att jag håller på att få urinvägsinfektion. Jätteroligt. Och Alice har bara varit otroligt gnällig. Hon har lite andra sovrutiner nu. Och ja, hon har precis somnat helt enkelt. Hon brukar somna mellan typ 12 och 2 någon gång. Nu har det blivit så igen att hon får sina 2 sovstunder som hon hade när hon var lite mindre. Men det, jag ska inte krångla till det. Utan mår hon bra av att sova 2 gånger på sommaren, får hon göra det. Och ja, så att hon är lite gnällig och inte helt nöjd. Och jag har min urinvägsinfektion då. Men som tur är så kom min bästa vän Klara över igår kväll med såna här tranbärstabletter. Det är någon form av kosttillskott som jag har då tagit några gånger nu. Och ska snart ta nästa kur. Och hoppas på att det gör under. Jag dricker supermycket vatten och gör allt som man ska göra. Jag är en sån som typ alltid får urinvägsinfektion. Jag kan inte ens komma ihåg hur många gånger jag haft det. Så jag är van. Men jag ska sluta babbla. Ni ska få hänga med, för att nu ska jag sätta mig och jobba en hel del. Jag har massor med jobb att göra. För att det blir lätt så att när det är så här sol och sånt, så kan man skjuta upp lite jobb. Och det är jättebra när man jobbar så här, men också jättedåligt när man jobbar så här. För att då blir det väldigt, väldigt mycket jobb att göra sen. Exempelvis i natt satt jag upp och jobbade till klockan 1. Inte jätte hälsosamt kanske. Men det är som att på sommaren tappar man lite mode. Men samtidigt så kommer man in i ett bra mode. Så jag ska jobba. Sen ska vi faktiskt gå över till min syster på pannkakslunch. Och jag ska även faktiskt fota min systerdotter. På, ni vet, sådana här standard Instagram-bilder när man fotar bebisar som är 2 månader, 3 månader, 4 månader och så vidare. Och nu är det dags för 3-månadersbilden. Även lite content till min hemsida. Superkul! Men välkomna i alla fall till en ny video. Hoppas att ni är taggade, så kör vi igång. Alice är vaken och vi ska gå över till min syster. Men jag kom på att hon skrev att jag skulle ha med mig smör. Undrar, vi tar det här, tror jag. För Alice är ju
vad heter det, mjölkallergiker. Och jag är ju laktosintolerant. Så vi skulle ha med det här. Kan du hålla i den? Mm. Så det blir lite specialpannkakor. Så då är vi redo. Det blev typ 40 minuter för Alice att sova. Så hon får helt enkelt sova vidare lite senare. Men det gör inte så mycket. För att min dator hade dött. Så att jag fick sitta och jobba på mobilen. Och det gillar jag inte jättemycket. För att man sitter inget bra. Och man får ingen stor skärm. Det är svårare att skriva. Så att jag fick bara sitta och svara på lite DMs till er. Och svara på lite mejl och sådär. Oj! Tappa! Ja, du tappar! Förresten, den här. Så bra. Jag har provat så mycket olika mjölkfria. Ska jag hålla istället? Ja. Så mycket mjölkfria flytande margarin och så vidare. Och det finns otroligt dyra. Den här är från ICA. Väldigt billig och smakar faktiskt helt okej, måste jag säga. Oj, vad bra vinkel. Ja, tips. Just nu sitter jag här i Walters rum och blir omplåstrad med Alice. Jag tror att det här är My Little Pony-plåster. Och så har jag här nere på benet också. Oj, har jag gjort illa mig där, Alice? Och Alice har plåster på sitt ben. Där har Alice plåster. Det är sjukt kul barn tycker att det är med plåster. Jag vet själv att jag tyckte det var jättekul att leka med plåster när jag var liten. Ska jag sitta där? Så, omplåstrad på riktigt. Där! Ja, där. Vart har du satt dina plåster då? Ingenstans. Ingenstans? Ska du sätta dem på mina ben? Ja, nu kommer det plåster. Alltså det här finns ju ingen mysigare. En regnig dag sitter inne och blir omplåstrad av barnen. Titta vad fint. Jag tycker det här blev jättefint. Jag gillade den här. Den var rosa med små fåglar på kanske. Åh, yeah! Ja! Ja! Är det unicorns? Är det unicorns? Jag har sprungit över till mig nu och ska hämta kameran. För jag ska ju fota lite bilder. Och jag hade så mycket i huvudet när jag gick dit. Så att jag glömde den helt enkelt. Så det är planen nu. Det har även börjat bli lite så här småstorm ute. Det blåser jättemycket. Och det känns typ i luften som att det borde börja ösregna. Och kanske till och med åska. Men det är liksom nästan så pass att man önskar att det börjar åska. För att det märks att det behövs liksom. Men det är väl det som står på schemat just nu. Vi har bara en väldigt lugn och skön dag. Och jag måste vara ärlig och säga att jag uppskattar sådana här dagar. Att bara få hänga med barnen och min syster. Det är liksom, min syster och hennes barn är absolut viktigaste personerna i mitt liv. Utan tvekan. Jag mår som bäst när jag hänger med dem. Och, nej, jag mår helt enkelt väldigt bra i deras närvaro. Nu blev jag lite djup här, men det är faktiskt sanningen. Ja, nu ska vi se. Jag brukar fota med två olika objektiv, men jag tänker att jag orkar inte släppa på för mycket. Så idag blir det bara ett. Och den är med. Sen så ska vi se mer. Ett par skor och en väska. Så var det. Vi tänkte bilda en tvåa sen med någonting av det här. Jag tror det kommer bli jättebra. Men först så sover hon och vi håller på och dansar för fullt. Yeah.
syster. Det gick jättebra och har varit en väldigt, väldigt mysig eftermiddag måste jag säga. Nu så har det slutat regna och är väldigt så här fuktigt och svalt ute, vilket är väldigt skönt efter alla de här dagarna när det har varit över 30 grader. Så jag tänker att vi ska ta en liten promis. Alice är supertrött, nästintill övertrött skulle jag säga. Så jag känner att vi behöver en liten promenad så att hon kanske kan somna i vagnen. Och sen är det hem och jobba med bilderna helt enkelt och fortsätta den här eftermiddagen. Jag har lite så här tvätt och lite städ att göra. Ni vet sånt här tråkigt. Och om det är uppehåll sen tänker jag att vi ska gå till lekparken en sväng. Och kanske fika lite och bara ha en lugn och skön eftermiddag. Klockan är bara 15:00 och jag känner redan att jag har hunnit gjort väldigt mycket idag. Och jag gillar såna dagar när man går upp typ så här vid 6-7 tiden. Det är väldigt jobbigt då på morgonen, men det är väldigt skönt när man känner att man får en lång dag, för att då hinner man med så mycket, kan checka av mycket grejer och ja, man får helt enkelt en produktiv dag. Så nu måste jag vara tyst så att Alice har möjlighet att somna. Och gud, jag är så dålig tränad. Alltså jag är så andfådd, ni hör mig säkert när jag håller på här. Oj gud. Ja, nu kör vi en liten promenad. Sen jag uppdaterar er, men Alice är väldigt kinkig. Jag tror att hon har lite sömnbrist. Jag tror att ja, hon är helt enkelt inte på sitt bästa humör idag. Men sådana dagar får man ha. Jag har i alla fall gjort världens godaste kycklingsallad. Och som ni ser så har jag tagit på mig träningskläder och är i väldigt bra mood måste jag säga. Och jag ska faktiskt vara helt ärlig mot er. Jag har ju då den här veckan jag har varit utan YouTube så har jag samlat på mig väldigt mycket inspiration och väldigt mycket energi. Ni kanske känner att jag har en helt annan energi nu än vad jag har haft i tidigare videos. Och det är för att jag har ändrat massa grejer i mitt liv. Dels så har jag lite mer strukturerade arbetstider. Jag är väldigt mycket duktigare på att ta egen tid. Så som att jag lämnar ifrån mig Alice lite mer. Jag tycker att det är viktigt att i alla fall en gång i veckan få egen tid som inte innebär jobb. Alltså där jag kanske bara sitter och kollar serier. Att jag åker och spar eller åker och träffar en kompis. Eller gå på en dejt eller vad som. För att jag behöver vara jag också. Och jag har nog lite mer nu på senare tid förstått hur viktigt det är att ta hand om sig själv. Hur som helst. Även i samband med det börjar jag äta mycket, mycket bättre än vad jag gjort innan. Bland annat typ sallader äter jag typ var och varannan dag. Även börjat träna lite. Och då menar jag inte så här riktig träning. Utan jag går ut på powerwalks. Jag kör lite enkla övningar hemma. Väljer vardagsträning framför annat typ. Det vill säga att jag så fort jag har möjlighet så väljer jag trapporna. Och slutar ta med vagnen till Alice och bär henne ganska mycket istället. Det är kanske inte jättebra men ni förstår själva grejen. Ja man går ut på promenader flera gånger om dagen. Va? Ja ska vi leka där sen? Ja det ska vi göra. Mysigt. Nej, och sen bara som sagt vanliga basic övningar hemma. Jag kan visa er lite vad jag gör sen. Så efter det här ska jag och min syster ut på en powerwalk. Och förhoppningsvis så kanske Alice somnar i vagnen då. Vi får se. Men ja, det är bara så här, en liten anledning till att ni kanske ser att jag är mycket piggare, fräschare. Och en helt annan Lovisa. Och det är för att jag har hittat en bra livsstil som jag trivs med. Och som känns helt rätt just nu. Vad är det? Ja.
Men jag vill även bara flika in med att det är inte så att jag undviker viss mat. Det är bara det att jag mår mycket bättre på kall mat. Jag mår mycket bättre på sallader och sånt. Men jag har absolut inga problem. Alltså exempelvis när jag satt och jobbade satt jag och käkade Maltesers. Alltså ni vet, jag unnar mig väldigt mycket gott också. Jag tänker inte på kosten på det sättet. Utan mer vad som ger mig mer energi. Vad mår jag bättre av. Och det är självklart att jag unnar mig mycket gott också. Och kan köpa mat och allt sånt. Men ja, ni förstår. Jag vill ändå bara förklara det så att det inte blir några missförstånd. Men jag känner att just nu så mår jag väldigt bra i hur allting är kring liksom sånt. Och jag tror, alltså jag har ju alltid varit en träningsperson. Men det är liksom som att jag på senare tid... bara kommer tillbaka till det här att shit vad man får så här endorfiner av att träna. Man mår mycket, mycket bättre. Man får mer ork. Och ja men det är kul också att bara göra lite så här, man behöver inte liksom gå och gymma typ 3 timmar om dagen. Men bara lite så här enkelt, för det bidrar ganska mycket till orken och till energin och motivationen måste jag säga. Så jag hoppas att det här håller sig uppe och inte bara är någonting som är nu i några veckor. Utan jag vill verkligen försöka hålla i det här så gott det bara går. Så ja, nu ska jag äta min sallad och sen så ska jag umgås med Alice. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Jag har inga gympaskor, jag måste skaffa mig ett par eller gå ner och kolla mitt förråd. Vad är det, älskling? Vill du hålla i den här? För jag vet att jag har gympaskor, för jag hade ganska många när jag var gravid. Så de här får det bli. Jättepassande hörni. Vad är älskling? Det är alltså ett par Nike Air Force One. De är ju sköna att gå i, men inte lika sköna som ett par gympaskor. Gympaskor. Hur som helst, min syster och jag ska mötas på innergården. Alice har varit så här hela dagen idag och jag vet inte om hon har ont någonstans eller om hon borde få en till tand eller någonting är det. Men jag har i alla fall med mig lite vatten. Det här är inget samarbete utan det här är bara ett genuint tips. Jag älskar Glacier Bottle. De håller kyla, perfekta med tåliga, läcker inte och så vidare. Det är vatten, ja. Du kan få smaka om du vill. Sen så ser jag att solen börjar skina så tog man med en keps. Jag har med mig hoodie till mig. Alice sitter här med hur mycket filter som helst. Lillgosen. Och vi är redo helt enkelt att gå på en PB. Så jag är så taggad. Nej, det ska bli kul. Jag har faktiskt vänt sittdelen också som ni säkert ser. Jag tycker att Alice börjar bli redo faktiskt att sitta åt det hållet. Och det känns som att hon är mycket nöjdare. Just nu är jag inte nöjd om, men... Vi ska gå nu, Alice. Åh nej, nu har min strumpa åkt ner. Det kommer jag inte klara av. Nu går vi. Är du redo? Ska vi gå? Go, go. Det är alltså Alice nya ord. Go, go. Det är den nya grejen som hon säger hela tiden. Jag tycker att det är så gulligt. Ska vi gå nu, Alice? Go, go. Go, go. Jag brukar säga så här, let's go, och då har hon fått go go ifrån det tror jag. Förresten, nu när jag ska gå såna här promenader så måste jag bara visa, alltså jag älskar den här vagnen. För då behöver inte jag ha med mig liksom skötväska, utan jag har lagt ner en blöja, våtservetter, klämmis, skor till Alice och så här så. Istället för att hålla på och behöva packa en väska varje gång och bara lägga ner det nödvändigaste, tycker jag om mycket. Nu går vi en promenad. All the good times just begun. Lekpark, men den är inte klar än. Men vi tänkte kolla om det är så att vi ser när den öppnar. Om vi hittar någon lapp. Men alltså här är den. Jag vet inte hur mycket ni ser, men jag kan filma lite. Det ser så fin ut och det är inte jättelångt ifrån oss. Så fin. Åh nej, vad gullig! Det är en förälder- och barngunga. Den är gullig. Jag kan zooma in på den så ska ni få se. Den gungan snackar vi om. Det är alltså en sån gunga där och sen kan man stå som förälder där eller sitta. Den är så gullig.
Klockan är 8:30. Alice somnade inte, men hon är väldigt, väldigt trött. Så hon sitter här och är lite smågnällig. Men alltså, wow, vad gräs det är ute. Alltså, jag är sån allergisk. Nej. Alltså, jag är superallergisk mot gräs. Och det känns verkligen, alltså, det kliar så mycket i ögonen. Så jag ska in och ta en allergitablett och sen så ska jag natta Alice. Så jag tror inte att jag kommer kunna göra några såna här. Jag pratade om att jag skulle visa några träningsövningar. Men jag skulle kunna försöka ta upp det i nästa video helt enkelt. Det blir ju lite så här när man har barn och planerna ändras lite titt som tätt. Men ja, så jag tänker helt enkelt att det är dags att avsluta dagens video här. Tack snälla ni för att ni har kikat. Vi ses i nästa helt enkelt. Glöm inte att prenumerera. Gå in och följ mig på Instagram. Och läs lite på bloggen. Så ses vi helt enkelt. Gud, nu är det lite mycket här hörni. Åh herregud, så. Så ses vi nästa. Ta hand om er och ha en fortsatt bra sommar. Så kör vi på som vanligt nu helt enkelt, hoppas vi. Vi håller helt enkelt tummarna för att all teknik funkar som det ska. Puss och kram, ska du säga hej då? Hej då. Puss puss. Bisinge. Bisinge.